Jag är regissör för den här föreställningen som ju dessutom heter föreställningen. Och jobbar då tillsammans med tre sångerskor som jag är otroligt glad att arbeta med. Man kan väl säga på ett sätt att det här är både musik och nästan text som är skriven för de här tre. Så det är ett väldigt speciellt uppförande. En librettot som är en bearbetning av en pjäs jag skrev för ganska många år sedan. Pjäsen heter Sal P. Den har ju sin bakgrund i Salpetriärsjukhusets kvinnoliv, kan man säga. Kvinnorna som levde där och fick framställa sig själv och sina historier och känsloliv för läkarna, men även inför varandra naturligtvis under den tid de vistades där. Det är så att säga bakgrunden till pjäsen som den anspelar på. Men man kan även uppfatta den ganska fritt. I en annan bemärkelse tror jag att det handlar om tre systrar, skulle jag kalla dem, som är på en plats tillsammans. En viss instängdhet råder, en slags väntsalstämning, och de ska samverka där, finnas tillsammans, framställa sig inför varandra och även öva inför en stor föreställning. Det är väldigt mycket stämningar, mycket känslor i texten. Inre stämningar, instängdhet, behov av frigörelse och också ganska små roliga scener. Så musiken är ganska skiftande och mångfacetterad. Från ganska uppsluppna danser alla tre tillsammans till väldigt inåtvända, dramatiska repliker och sång. Det är naturligtvis kammaropera det här, och det betyder ju att det finns en stark psykologisk fascination i instrumenten och deras arbete ihop med sången. Hoppas det ska bli lika spännande som jag tyckte det var att jobba med det och lyssna på det. Det här är då ett samarbetsprojekt mellan sångerskorna Tre Donne och Östersjöfestivalen och Kungliga Operan, där vi då ska spela. Man kan väl säga att det är ett hjärteprojekt väldigt mycket för alla inblandade.